Eh, 14.44 och eh, för matte 2a, matte 2b. Eh, matte 2c, 13.44. Jag har förberett med mina räknare här för det skulle vara grafisk, Men innan jag går igenom grafisk, så vi kan säga även på geogra äh, geografiskt, tänkte jag säga. Eh, algebraisk, Titta här. Om vi flyttar plus i där eh, plus i och sen jag har minus 3 där och minus 3 där, det kommer att se ut så här. 2x minus eh, plus 3 eh, minus 3 är lika med i alltså den här blir noll, och den här blir 0 så har det bara i där, så har det 2x minus 3 om du gör exakt lika med den, så får du 2 x minus 5 är lika med y. Så om ni tittar på x-värde, de är lika. Det här har ingen lösning, de blir parallella. Så om jag ska visa min, ska vi titta på skärmen nu då. För er som har inte lärt er så tar jag graf. Där, som ni ser nu. X. Jag har en massor där nu men jag ska ta bort en av dem. Men en av dem 2x-3 minus 3. minus 3 Ni måste skriva i k-form innan. Så har jag den här nu. då Den har jag skrivit nu. Och den andra ska vara 2x-5. Eh, minus 5. Och Det här tar jag bort. För att ta bort det, ska 'Select' om där. Och den är 'Select', 'Delete' F1, F1 igen. Så, so, har ni dem två. Sen 'Draw' F6. E, Det är inte så lätt att se därför att de är nästan lika på varandra. Lika varandra, så so, äh, no, är på varandra. Men vi ska titta 'Zoom', 'Auto', om so, vi kan hitta... Det är inte så lätt att se heller. Så vi ska titta på 'Windows'. Windows track yog also F3 o center initial so at the letter yog si o saan, till draw na no, yung letter yog si dum parallela. paralela vi titta på po po eh uh, B do eh, uh, is kata board B na eh ay so sabi tapo B eh, uh, so Jag ska göra exakt lika. Den här. Så har vi plus i där igen. Plus i. Minus 3 där. Och minus 3 där med. Så har jag i är lika med. Eh, I är lika med. Den här blir 0. Så har jag 2x minus 3. Exakt samma som de där uppe. Men den här. Så tar jag minus, x, minus 2x där. Minus 2x. Tar jag y är lika med negativ 2x. Den här blir noll. Plus 5. Så jag förväntar, förlåt. Jag förväntar för de, de har inte samma k-värde. Så jag förväntar att de, ska vara, att de ska träffas någonstans. Så jag får en lösning om man säger så. Okej, okay? ska vi titta. Jag ska bara ta den lite uppe. Ja, jag har flyttat där uppe nu så att ni ser. Eh, 2x minst 3 och sen den andra är negativ 2x istället. Negativ 2x. När jag skriver negativ, jag använder inte... Eh, jag använder inte minustecken, jag använder den här tecken. Jag använder den här tecken som ni, som ni ser kanske där. Jag använder det istället, inte minustecken. Det är, lite, ah, det är lite svårare kanske, någon gång kanske ni gör fel om det är minus 2x istället plus 5x. Som ni ser här nu. Så ser vi att vi har Intersection, alltså g sol och f5 igen. Så har vi Intersection som är x2, är yr1. Så om ni läser den här med substitutionsmetoden som ni har gjort innan eller algebraisk metoden som ni har gjort innan så kan ni, läsa, så kan ni se att x är 2y är lika med 1. Ska vi titta på den? Okej, okay. vi tittar. Vi har... Om man, om man adderar den nu så den här är 0 så har vi 2 i är lika med 2 så so, dividerat med två dividerat med två så so, i är lika med ett. Där har vi hittat redan. Den första, det första lösningen ser vi redan. Eh, och sätter man i i på dem så so till exempel vi kan ta den här första. där har vi två x minus i är lika med tre. Jag tog den här nu då. Den här. Det gör jag den här ettan där. Så sätter jag i där, så 2x är minus i, eh, mm, Minus ett blir det, i är ett. eller lika med tre, så plus ett där plus ett där. Så har jag 2x eller lika med fyra. Så x dividerat med 2 dividerat med 2 så har jag x är lika med 2. Så har jag x värde som är 2 och y värde som är 1 som vi har sett här. Vi eh, tittar på c och d. C som ni ser här, när jag har 2x minus y är lika med 3. 10x minus 5y är lika med 15. Om jag förlänger den. jag förlänger den med 5 så får jag... och jag gör så här. Om jag förlänger den så får jag 2x med 5 så får jag exakt samma 10x minus 5 i, eller lika med 15. Och när de är exakt samma som vi sa Alltså man kan förlänga och förkorta. Kan du förkorta den med 5 så får du den uppe. Så man har gjort, om man har likadant så det är det samma linjer på varandra, två linjer på varandra. Så om jag, jag omvandlar den här till k-värde så skulle det se ut så här. Plus i där plus y där. Så en annan penna så att ni ser. Så har jag 2x är lika med 3 plus y. Så minus 3 där, minus 3 där. Så får jag egentligen den här ettan där har jag 2x minus 3 är lika med y. Och den andra så dividerar jag först allihopa med 5 oj förlåt dividerar jag med 5 så får jag 2x minus y är lika med 5 är, är lika med 3. Omvandlar jag exakt samma som har jag gjort där så får jag 2x minus 3 eller lika med y. Sätter en mandel i miniräknaren. Jag ska bara ta fram miniräknaren. Så ser det ut så här. Exit. Jag har 2x minus 3. Och den andra är det samma sak. 2x minus 3. Så har vi. Eller om ni vill använda. Eh, nej, det behöver ni inte. Det kommer ni tillbaka. Och sen dra. Ser ni att ni ser bara en linje. Men integran det två linjer redan där lite tjockare. Så det betyder det två stycken på varandra. Eh, då har man oändligt lösning. Ni behöver inte göra mer. Det är oändlig lösning. Är så och sen det. Så vi titta. Om jag fördubblar den här nu då. Och då får jag inte, inte exakt samma egentligen. Så om jag läser ut ettan. Här är min etta. Så får jag. Jo, fördubblar jag fem. 5x plus 2y jag är lika med 10 så dividerar jag med 2 där så får jag 5x nej, 2,5x plus y jag är lika med 5 och den andra har jag 2,5x eh, plus y också jag är lika med ett. Ser du att jag har samma x, om jag flyttar den på andra sidan så blir det negativ 2,5x. Det är samma sak med den här, negativ 2,5x. Så har jag samma k-värde som är k1 är lika med negativ 25 och k2 är lika med negativ 25 När har de samma k-värde? De är parallella, jag har visat parallella innan. Då har man a lösning. Okej, okay. innan vi går tillbaka, innan jag avslutar så jag vill jag bara gå igenom. A har, vad sa vi nu, a lösning, de är parallella. B, det finns bara en lösning. Det är fall 1. I A är fall 2. C, de är på varandra, det är oändligt många lösningar, de är exakt lika och D, de är parallella igen, så det är ej lösning.